Välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Och idag har vi ett litet annorlunda video för er, nämligen... Ja precis, för som ni kan se så sitter Pavel och jag, vi har en TV bakom oss, så vi kommer inte köra en vanlig provkörning. Vi kommer inte heller ha en statisk visning av en bil. Vi ska istället prata om 3 väldigt viktiga saker. Och nummer 1 är då att vi ska titta tillbaka på år 2023. Vad har vi egentligen gjort under det året? Vi kommer även att titta på lite på framtider och vad vi vill göra under 2024. Vad vi vill spela in, vad vi vill uppleva här, vilka bilar vi vill uppleva. Och sist och inte minst. Ja, vi kommer ju prata väldigt mycket i den här videon, så vi vill ha en liten belöning i slutet för att ni har tålmodigt tittat. Och det är en utlottning till en bilmässa, och inte vilken bilmässa som helst utan e-car expo här i Stockholm 3-4 februari. Så titta gärna på hela videon för att inte missa den. Men låt oss då börja med den första punkten. Titta tillbaka till 2023. Och egentligen innan vi gör det så har vi ju tittat lite på statistik på vår kanal. Och vi vill börja med att säga ett stort tack till alla er tittare för att ni har tittat. För vi har haft sedan vi startade kanalen 280 000 visningar på våra videos. Nästan 1200 prenumeranter. Och från ett globalt perspektiv så är det kanske inga rekordsiffror. Men för oss så är det väldigt mycket. Och det är vi väldigt glada för, så vi tackar återigen er tittare för det. Verkligen, tusen tack att ni tittar och följer oss och vår kanal här. Vi uppskattar det verkligen jättemycket. Ja, och på tal om följa och prenumerera så kommer vi fortsätta tjata om det i varje video år 2024 också. Och även nu, så glöm som sagt inte att prenumerera på kanalen. Dels för att visa ert stöd om det är så att ni gillar det vi gör. Och även att ni inte missar det som komma skall år 2024. För vi har väldigt mycket planerat. Men vi kanske ska börja med det vi gjorde år 2023. Och året började med att vi besökte Bryssel och motormässan i Bryssel och tittade på en massa olika bilar. Vissa av dem ser vi på vägarna redan nu. Så det är rätt häftigt vad snabbt det kan gå ibland. Men vi gjorde ganska så mycket mer, eller hur Pavel? Ja men verkligen. Och vi fick uppleva lite sportbilar också. Och det första av dem var ju Alpine A110. Vilket är en liten sportbil med mittmonterad motor. Jätterolig upplevelse. Men sen fick vi också uppleva en GR Yaris som är en lillebror till VRC-bilen som Toyota har tagit fram. Vilket var också ett coolt och spännande upplevelse. Har ni inte sett dessa videos så kika gärna på kanalen och leta fram till dessa 2. Så får ni se vad vi tyckte om de 2 bilarna. Men vi gjorde mer än så också, eller hur? Ja. Vi körde lite lyxigare bilar också. Bland annat den nya Range Rovern som var nog den dyraste och den lyxigaste bilen vi har kört hittills på kanalen. Men även Lexus ES som imponerade oss. Också en något lyxigare bil. Så det var ju väldigt kul. Ja men exakt, Range Rover fick oss uppleva som brittiska kungligheter här, där alla tittar på bilen och vi får uppleva den enorma lyxen som bilen erbjuder. Så att det var ett härligt upplevelse, speciellt på Lidingö där vi spelade in. Fick en del blickar. Ja precis, så det var rätt område att spela in den videon i alla fall. Men vi gjorde mer än det. Ja, verkligen. Vi har även deltagit i några pressresor faktiskt. Och ja Daniel, du kanske kan berätta lite om det här? Ja precis, vi var några timmar på en varmare ort och spelade in en video om Toyota CHR. Så det var ju väldigt trevligt, och det var inte den enda vi var på. Utan... Nej, jag fick också åka och hänga med på en och uppleva en väldigt udda bil. En superlyxig minivan från Lexus som heter Lexus LM. Det var inte den dyraste bilen, inte lika dyr som Range Rover, men upplevelse i sig. Så att den videon faktiskt har vi inte släppt än, men den kommer alldeles snart på vår kanal. Så återigen, jag vet vi tjatar, men prenumerera om ni vill titta på flera av våra videos i framtiden och få notifikationer om det. Och på tal om material som vi inte har släppt än, så var det inte bara Lexus LM som vi spelade in 2023 men kommer släppa 2024. Men det var även en lite längre resa som du var på
som vi har spelat in ganska mycket material, eller du har i alla fall. Ja, exakt. Jag fick roadtrippa lite i USA, nämligen på västkusten där. Och ja, det var ett härligt resa. Jag tänkte att jag släpper med mig lite utrustning, lite kamera, lite drönare. Och kan återge några blickar och upplevelser till er. Och så ni kan se vad man kan göra där och vilka vägar man kanske kan köra. Hur kan det se ut? Och vi har lyckats spela in några coola drönarshots, några coola bilder, och hela resan fick upplevas i en väldigt amerikansk muskelbil med en V8 såklart. Så det var en Det kan kanske gissa vad det var för något. upplevelse. Ja, det är kanske inte är så svårt att gissa, men jag vill inte säga nog. Ni får titta i framtiden här och kika in, så får ni se vilken bil det blev. Och det var inte den enda bilen du körde i USA. Du körde något ännu sportigare. Ja, jag fick en supersportig bil. En liten hint faktiskt stort här. Jag vet inte om det syns i kameran. Vi får zooma in lite. Men det är en Lamborghini Huracan STO som är en banbil från Lamborghini som kan även köras på publika vägar. Så den fick jag uppleva faktiskt på banan. Så att, ja, en liten drömbilupplevelse där. Och jag har även spelat in en kort klipp om detta faktiskt. Så att ja, ni får upplevelse från Las Vegas och en Huracan STO på banan. Och med en V10 såklart. Ja. Inte bara V8 som vi hade i den andra muskelbilen. Så att. Ja, precis. Och vi sa ju här precis innan vi spelade in det här avsnittet att vi måste ju någon gång kunna lotta ut något sånt också för våra tittare. Inte denna gång tyvärr. Men kanske när vi får 100 000 prenumeranter eller något sånt, så vem vet, det här kanske kan få fart på våra tittare. För det var en ganska häftig upplevelse, kan jag tänka mig. Ja, verkligen det var. Så att, ja, det kommer snart. Ja. Och sist men inte minst, vi uppgraderade vår utrustning. Vi har ju lite av en batalj. Vi har utrustningsnörden och så har vi den rationella ekonomen. Jag är inte ekonom, jag vill bara säga det. Men inget illa om ekonomer. Ja, den ekonomiska kanske vi ska säga. Så vi har haft en del diskussioner och det slutade med att vi köpte en extremt dyr utrustning. Jag vet inte hur det gick till, men det har vi gjort i alla fall. Så vi har förhoppningsvis, så har ni sett att vår videokvalitet har ökat lite. Och den kommer fortsätta öka, för den här kommer vi ha ett tag, den här utrustningen. Ja, och vi fortfarande håller på att lära oss, men vi hoppas att för varje video kommer vi göra bättre och bättre och pusha utrustningen till lite högre nivåer här. Men jag hoppas att ni uppskattar det ni ser i alla fall. Ja, men då har vi kommit till den andra punkten, och det är att blicka framåt år 2024 då allt ska hända. Men det är några saker som vi har funderat på lite specifikt. Vi kommer ju fortsätta våra videos att ha dem på svenska. Vi vet att många av våra branschkollegor har andra svenska kanaler som har sina videos på engelska. Men vi kommer fortsätta på svenska. Och till våra internationella tittare så kommer vi också fortsätta med subtitles. Eller undertexter som det heter på svenska. För där höll jag på att blanda ihop språken. Men det kommer vi givetvis fortsätta med för att även folk utanför Sverige ska kunna titta på våra videos. Vi har även tittat och lyssnat på feedback från er tittare och funderat själva, vad vill vi göra med våra videos? Så vi kommer fortsätta med traditionella recensioner som vi har gjort hittills, om man kan kalla dem traditionella. Men vi tänkte också att vi ska ha lite specialversioner, lite djupdyka i bilägandet och olika aspekter kring det utan att gå in på allt för mycket detaljer. Speciellt lite mer datadrivet, och Pavel, du är ju analytiker till vardags, så det här måste vi utnyttja och det kommer vi göra. Så vi ser verkligen fram emot 2024. Återigen, prenumerera på kanalen för att inte missa när vi släpper alla dessa fantastiska videos. Men vi kan inte prata om 2024 utan att prata om bilarna vi ser fram emot. Och vi har väl summerat det i 3 kategorier. Egentligen elbilar, sportbilar och offroadbilar. Så om vi börjar kanske med elbilar. Pavel, vilken bil ser du fram emot? Och innan vi kanske berättar om det, nu blir det väldigt långdraget här. Så det här behöver inte vara helt nya bilar för 2024. Men det är kanske nya bilar för oss eller på kanalen. Så det kan vara en bil som redan finns ute på marknaden.
har vi bestämt. Det kan vara en bil som redan säljs i Sverige också, men det kan vara en bil som ska börja säljas i Sverige. Men det kan också vara en splitterny bil. Så ni hör, definitionen är ganska bred här vad vi säger 2024. Men nu till frågan, Pavel. Ja, tack för den superdetaljerade definitionen. Absolut, här. det är viktigt med definitioner. Ja, jag skulle säga, låt oss börja med en elbil då. Och jag har spanat lite på Lotus Eletre, vilket är en sportig SUV med en väldigt cool design helt enkelt. Och jag tycker om vad jag ser, och jag skulle vilja uppleva hur sportig den är och hur är den att köra. Helt enkelt. Vad tycker du? Vilken elbil ser du fram emot helt enkelt? Ja, jag måste ju vara lite rimligare än vad du är. Alla kan inte åka runt med bilar för, vad är det, ungefär 1,8 miljoner. Så jag får väl vara James May här, och redan där så kanske de flesta kan tänka sig vad jag kommer säga. Jag kommer säga Dacia. Och Dacia Spring. Och jag menar verkligen allvar här. Den bilen ser jag verkligen fram emot. Att vi ska kunna få provköra. Faktiskt. För det behövs fler billigare elbilar. Och Dacia Spring är just en sådan bil. Och den finns ju till salu i andra länder. Inte i Sverige riktigt än. Givetvis om man är vill verkligen ha den, så finns det faktiskt några på Blocket till salu. Man kan köpa den redan idag. Vi får se om du överlever den här provkörningen. Ja, precis. Eurocup, en stjärna. Ja, jag tror att den bara har en stjärna i Euro NCAP. Men jag kommer i alla fall dö rik. Så att till skillnad från dig som har bränt 1,8 miljoner på en elbil. Ja, du tyvärr har inte råd med en Lotus Eletre, men det skulle vara ändå spännande att få uppleva den. Ja. Men det var elbilskategorin då. Om vi går till om vi går då till sportbilar eller sportigare bilar. Vad ser du då? Vad ser du fram emot 2024? Ja, men vi tittar sportigare bilar. Då skulle jag säga en BMW M3 Touring eller M5 Touring, beroende på man ser om det är så här en ny bilar som inte släpps eller som har släppts. Och M5 Touring har egentligen inte släppts än. Det finns inte bilder. Men även M3 Touring skulle vara jätteroligt att uppleva. Ja, verkligen. Vad säger du då? Det är nog svårt att säga något bättre än det där, helt ärligt. Så jag var inte med till USA, jag var inte bjuden tyvärr. Så jag fick inte åka muskelbil. Så därför ser jag fram emot den nya Mustangen, Ford Mustang. Så den hoppas vi kunna få köra här i Sverige i alla fall. Kanske på västkusten i Sverige i alla fall. Ja. Så det är väl bra nog. Fast du sa inte sanningen för vad du faktiskt var bjuden. Okay. Men man kan inte få ihop alla sina semesterdagar. Nej, kanske det. Och då kommer vi till sista kategorin. Offroadbilar eller terrängbilar. Vad ser du fram emot där? Ja, och kopplat till min resa faktiskt i USA, så har jag sett överallt Ford Bronco där borta. Som har funnits lite längre tid där än i Europa här. Och blev väldigt nyfiken på bilen. Den är ju ganska cool. Gillar retro-designen till den första Bronco. Den stilen lite cool. Ja. Så att cool bil som jag skulle vilja uppleva, och kanske ta den till en terrängbana och se hur kapabel den är. Vad säger du? Vilka terrängbilar har du? Men jag har kikat rätt mycket på en bil som verkligen verkar klara allt, och det är Toyota Land Cruiser, och den har ju kommit i en ny version också. Och förhoppningsvis kommer den nu under 2024 till Sverige också. Och det vore kul kanske att ställa mot Bronco. Det är 2 lite olika bilar, men det är ändå 2 terrängkompatibla bilar. Så men båda 2 vore faktiskt väldigt kul att köra. Och båda går faktiskt back to the roots, som man kan säga så. Ja, och med designen och lite retrostilen på båda bilarna. Verkligen. Så att jag håller med, det skulle också vara väldigt roligt bil att uppleva. Så vi får se om vi får till de här testerna. Men det hoppas vi på. Ja, verkligen. Ja, och nu kommer vi till den sista delen av video. För många av er kanske den viktigaste delen av video, där vi kommer prata om utlottningen av biljetterna till e-car Expo, som är den 3 och 4 februari här. Och det är ju faktiskt har blivit nu Europas största elbilsmässa. Ja, det är rätt stort. Att den kommer vara i Stockholm den här gången. För den är
Ibland i Stockholm, ibland i Göteborg. Just den här gången är den i Stockholm. Ja. Och vi har hela 8 biljetter här som vi tänkte lotta ut. Och vår approach till det är ju att vi vill gärna göra så att ni kan ta med en kompis på mässan. Så vi tänker att vi lottar ut 4 personer som får 2 biljetter var, helt enkelt. Precis. Och det här är ju då möjligt tack vare E-car Expo som har varit så generösa att de har faktiskt gett oss och därmed vi ger till våra tittare de här biljetterna. Så stort tack till E-car Expo för det. Men det här är bara inte en enda möjlighet att vinna biljetter här. För att vi har nämligen en Instagram-kanal och en TikTok-kanal som ni får jättegärna titta och kika in där. Och där kommer vi också lotta ut 6 stycken biljetter var. Så att ni vill maximera chansen för att vinna biljetter så titta även där och prenumerera på våra kanaler på både TikTok och Instagram. Precis. Och vad behöver ni göra här på YouTube i alla fall? Jo, det är ganska enkelt. Ni behöver bara lämna en kommentar till den här videon. Och skriv gärna vad ni vill se här på kanalen år 2024. Håller ni med om de 6 bilarna vi valde? Eller vill ni se något annat i form av bilar eller annat content? Kommentera gärna det. Och då är ni automatiskt med i den här utlottningen som vi kommer då genomföra den 28 januari. Så tills dess är det fritt fram att kommentera. Ni får gärna kommentera efter det. Men vi kommer genomföra utlottningen den 28 januari från alla de som har kommenterat. Och vill ni ha de här instruktionerna tydligt nedskrivna, då kan ni titta i beskrivningen här till videon. Där kommer vi skriva väldigt tydligt vad det är som gäller för att vara med i tävlingen. Men egentligen kommentera så är ni med och gör det innan 28 januari. Ja, och vi avslutar med ett stort lycka till er så hoppas ni vinner biljetterna. Just det, jag har hört att man alltid ska tjata om att man ska prenumerera på vår kanal. Så det kan vi kanske avsluta med. Såklart. Så glöm inte att prenumerera på kanalen också. Och med det säger vi stort tack för att ni tittade. Tack.